En femte föreläsning eller föreläsningen 4.5 eller vad vi nu väljer att kalla det. Men nummer fem får det bli det i år. Eftersom jag inte hann med allting riktigt förra veckan. Men det var en jäkla bra det. För det finns massa saker som jag behöver prata om den här veckan också. Såklart. Och det som jag ska ta och prata om idag. Det är såklart fortsättningen med objekt och såna här grejer. Det som inte hanns med riktigt i presentationen där, men det kanske är läge att introducera examinationsuppgiften också. Och sen så har vi lite ny läraktivitet nästa vecka vid den här tiden. Då har vi någonting som heter peer instruction, så det kan väl vara läge att prata lite om det där också. Och så presentationen då såklart med objekten och de här grejerna. Och sen så kanske det finns något exempel som kan, eller två som kan vara värt att gå igenom lite grann också dessutom. Så vi har nog att göra idag också, jag är rädd för, men idag kör vi till slut hur lång tid det än tar. Jag ska vara på föräldramöte idag klockan 18.00, så länge så blir det inte i alla fall. Ja, skämt åsida, jag ska försöka hålla mig så vi ska sluta vid 3. Men, examinationsuppgiften då? Okej då. Så är det en deadline här först och främst för när den ska vara färdig. Och sen så har vi då den muntliga examinationen som är alltså om 14 dagar då, torsdag fredag. Ni är 175 sådär ungefär som är reggade på kursen och i schemat så är det utlagt tider för 112. Typ sådär ungefär. Jag kommer lägga ut fler tider såklart så fort som de rätt tar slut, så alla kommer få den examinationstiden som man är berättigad till såklart. Är det som så att inte tiden räcker till torsdag och fredag, då får vi köra in nästa vecka måndag där då. Men jag kommer bara lägga ut de tiderna så fort som verkligen behövs. Okej då, då behöver man ju boka en tid också, va? Och de tiderna de finns ju inte ute. Men där kan man i alla fall på den här sidan då anmäla till examinationsuppgifter att här kommer det att publiceras tider för torsdagen och fredagen och vilka andra dagar det är som behövs tas i anspråk. Och då får man gå in precis som när jag gjorde på det andra uppropet, bara gå in och välja en tid i det här fallet då och registrera det på den tiden. Och är det som så att man inte är nöjd med den tiden, då får man avregistrera sig från tiden, så får man välja en ny tid. Så man kan inte boka upp flera tider. Och framförallt är det väl så här då, beroende på att det är rätt så tajt tilltaget då med antalet bokningsbara tider, så kommer jag göra en avstämning med jämna mellanrum. För det är ju som så att man ska ju inte lägga en beslag på en tid när man inte är färdig med examinationsuppgifterna. Så man ska alltså ha gjort en release av examinationsuppgiften för att vara säker på att få behålla sin tid. För annars kommer jag, liksom, jag gå in och rensa. Upptäcker jag liksom att man inte har liksom gjort ett ärligt försök så att säga att lösa examinationsuppgiften, då bort med den tiden. För det är bara när ni liksom är färdiga med examinationsuppgiften som ni ska boka en tid, va? Nu finns det de som redan är färdiga med examinationsuppgiften. Och det är, om det är nu 175 så kanske det är en som är färdig med den. Men okej, den personen skulle rent formellt kunna boka en tid om det fanns några tider att boka. Ingen av er andra. Det är de spelreglerna som gäller. Och jag kommer även göra som så att det finns ju en massa tester här till den första examinationsuppgiften. Jag kommer inte ihåg hur många det är, om det är 10 eller om det är 40 eller om det är 50 olika tester. Och för att man ska vara säker på att behålla sin tid där, så kanske man måste ha godkänt då på merparten av testerna. Alltså så det inte bara handlar om att man slänger upp någon dynga då i repot och gör en release på det där på någonting som inte fungerar. Så därför kommer jag kontrollera verkligen att det fungerar också genom att köra testerna dessutom. Jag hoppas att jag ska täppa till alla möjliga hål som gör att inte ni, eller såklart är bänkgranne eller kussare, missbrukar det här systemet. Va? För det gör ju inte ni själva såklart, va? Utan det är alltid någon annan som missbrukar system. Men det är spelreglerna som gäller hur som helst. Och de här tiderna de kommer jag väl troligtvis att lägga ut i slutet på den här veckan. Men det blir alltså torsdag, fredag och ja, de tiderna som därefter behövs. Men vad handlar den här examinationen om då? Ja, det den handlar om helt enkelt. Det är det som vi återfinner i kursboken då. Och det är en uppgift som heter beskrivande statistik. Och hur börjar man med det här då?
Ja, det finns en guide för det. Det påminner ju jättemycket såklart om på det viset som ni har jobbat med övningsuppgifterna. Men här hittar ni under examinationsuppgifter om då. Och här finns det liksom lite instruktioner runt omkring det här. Som till exempel, vad händer om jag inte blir klar med examinationsuppgiften så att jag kan gå upp och examinera på det här tillfället? Ja, då finns det ju förnyad examination, som det heter på formell kanslisvenska, jag höll på att säga. Omexamination brukar vi lite slarvigt kalla det där, va? Då finns det ett sånt tillfälle efter 10 dagar. Jag kommer inte ihåg vilket datum det var. Så det är inte kört om man missar första examinationstillfället. Då kan man nyttja det här förnyade examinationstillfället. Och då består det här av två egentligen moment. Då. Dels finns det ett praktiskt moment då som man gör på egen hand när ni sitter och jobbar och löser examinationsuppgiften som går ut på att skriva ett JavaScript-applikation helt enkelt enligt givna förutsättningar. Sen när man har gjort det då ska man ju anmäla sig till examination, och då är det inte bara enbart examination av själva examinationsuppgiften som sådant, utan ni kommer bli utsatta för lite frågor också dessutom, va, som man ska kunna svara på. Alltså frågor runt omkring teorin som finns i anslutning så att säga till examinationsuppgiften som sådant. Så det blir ju ingenting annat än det som ni så att säga har skrivit kod för, va? Ja, men är det som så att man har skrivit den här examinationsuppgiften helt på egen hand och förstå allting som man har skrivit där, så har man inga som helst problem med den multiexaminationen, utan då är den bara mer eller mindre en formalia som man går igenom. Men den här guiden då, den här beskrivs det då steg för steg hur ni ska gå tillväga när ni ska ta och påbörja arbetet med den praktiska delen då. Så det är följaren där då, så ni ska ju inte stoppa in examinationsuppgiftet under ett repro exercises, utan jag har fått ett eget helt privat repro för just dedikerat till examinationsuppgiftet och för all del även examinationsuppgift 2. Och den här guiden beskriver hur ni går tillväg, och den påminner mångt och mycket om hur ni gör saker och ting när ni lägger till när ni börjar jobba med exercises repro. Men följ guiden där så blir det inga bekymmer. Och det svåraste är som vanligt, som ni kanske upptäckt, att läsa innantill. Men det ska bara vara att läsa innantill här. Så blir det inga som helst bekymmer. Jag kommer fråga här på distans om man ska kommentera sönder koden och så vidare. Jag kommer till sådana saker här. Vi tar bara liksom inledande tjafset här nu runt omkring. Sen kommer jag att plocka upp examinationsuppgifterna så ska vi titta lite på kraven där. Men som sagt, följ guiden bara. Och sen så har vi den muntliga examinationen då. Som förklarar hur det här går till på campus och förklarar hur det här går till på distans. Så förhoppningsvis så skriver det som så att när det blir dags för examinationen, när det är muntliga examinationen, så ska det vara ingen tvekan om vad det är för någonting som gäller och sker. Och det är inga konstigheter helt enkelt. Återigen, har man gjort examinationsuppgiften och kan den på sina 5 fingrar och förstår alla konstruktioner som man har gjort i den, så är det en formalia det här, va? Ett halvtimmes samtal där man både går igenom ett antal frågor som examinerar de olika målen som finns i kursplanen. Och sen så går man igenom även examinationsuppgiften som ni har lagt upp då på GitHub. Er egen lösning då. Jag menar, det gäller ju inte bara liksom att skriva en applikation som gör att det testar grönt, va? Utan det måste se snyggt och prydligt ut och följa de riktlinjerna som finns också dessutom. Va? Några frågor så långt runt omkring det här med examinationsuppgifterna. Men så tar vi och trillar in på beskrivande statistik som den första examinationsuppgiften heter. Den har ju ett repro som ni ska väl plocka in också. Det finns hur ni gör det enligt guiden. Och det går ut på i det här fallet då, det är att ni ska skriva ett antal funktioner i en fil, en modul som heter Statistics. Och den här filen har ni precis så som den ser ut här.
Då ser vi här, liksom här finns det en funktion då, Descriptive Statistics heter den där och den har en parameter och så kan man läsa ut lite vad den här funktionen gör för någonting med hjälp av JSTOC-kommentaren. Er uppgift, det är ju att ni ska se till att komplettera den här så att ytterligare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 funktioner exporteras ut härifrån. Så totalt så är det som så att ni ska skriva egentligen 8 funktioner. Ni har fått en funktion med funktionshuvudet där och JSTOC-kommentaren, så här, innehållet får ni ju skriva helt och hållet själva, va? Men ni ska på helt egen hand se till att skriva dit ytterligare funktioner då, som maximum till exempel. Så då ska ni ta reda på maxima, det största värdet som finns inuti en array. Och varje funktion här som ni exporterar ut, eller alla funktioner som ni väljer att skriva i statistics.js, ska ni dokumentera med JSTOC-kommentarer. Annars så blir man inte godkänd. Då kommer man att få, antingen får man inte gå upp och examinera, eller som så kommer man att få en komplettering. Och en komplettering innebär att okej, då kan man sitta på sin kammare och fixa till felet eller felen som man har gjort och sen så postar vi in det där till kursledningen så kan kursledningen titta på det här utan att träffa er personligen. Ja. Ja, frågan gäller här om jag nu har gjort en release eller gör en release som man upptäcker att det kanske inte möter alla de kraven som finns eller att man har gjort några misstag vad det nu kan vara för någonting. Ja, då gör man bara helt enkelt, korrigerar man de felen som man har gjort och så gör man en ny release. 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6 och så vidare. Tills man är nöjd. Och sen 7.30 på torsdag om 14 dagar, det är då som målsnöret klipps. Då är det kört att göra kompletteringar inför examinationen som sådan. Men det kravet som finns alltså, det är beträffande kommentarer för att återkoppla lite till frågan som dyker upp här på Slack tidigare. Det är att ja, ni ska dokumentera i kod såklart. Ni ska skriva, så fort som ni skriver en funktion så ska den vara JSTOC-kommenterad. Den kommentaren ska beskriva, vad gör den här funktionen? Vad har den för några inparametrar? Vad gör de här inparametrarna för någonting? Vad returnerar funktionen? Kastar den undantag? Ja, det står där i anvisningarna hur man ska hantera det där egentligen, va? Och är det som så att man skriver kanske kod inuti funktionerna då som är svår, som inte intuitiv och uppenbar då, då kan det vara på sin plats att skriva radkommentarer inuti funktionerna. Men oftast är det så här när man skriver funktioner om man har en bra design och man har delat upp sitt program på ett bra sätt så är funktionerna så korta och lättförståeliga så att man klarar sig väldigt långt på JSTOC-kommentarer och då behöver man inte ha så mycket radkommentarer i sin kod. Oftast när man är nybörjare kanske man har en stil med att man kommenterar precis varenda sats som man gör. Det har inte jag några synpunkter på att man gör det under tiden som man utvecklar applikationen som sådan egentligen eftersom det är ett stöd när ni sitter och kodar. Jättebra att ni gör det. Jag menar, det är ett sätt att komma framåt. Men alltså, renskriv. Alltså, ta bort allting sånt där som är onödigt då, i samband med att ni gör en release av det då, va? Nu tror jag inte, jag har aldrig hängt någonting, och inte de övriga kursledarna heller, om det är någon som man brukar kalla det här, att man överkommenterar kod. I alla fall inte här under de första kurserna. Men jag menar, fortsätter man med den där stilen, alltså, nej, då kommer ni bli hängda förr eller senare. Men det är kanske lika bra nu med en gång att vänja sig vid det här. Att när jag redovisar, då ska det vara snyggt och prydligt, va? Då ska inte finnas massa onödiga, det ska inte finnas massa döda länkar, höll jag på att säga, men döda funktioner i koden, utan man ska ju städa upp det, va. Det är ju en kvalitetsaspekt det här. Det ska inte se ut som ett arbetsmaterial som ni redovisar, för det är det inte, det är en examination. Det här är allvarliga saker, faktiskt. Även om jag försöker avdramatisera det lite grann.
Okej, då har jag en annan fråga här. Den muntliga delen sker via Skype, korrekt? Ja, det är korrekt. När man sitter på distans så är det via Skype som vi kör det här. Eller något annat verktyg om man nu till exempel sitter på Ubuntu och har en version av Skype där inte skärmdelning fungerar. För vi vill ju, även när vi expanderar saker och ting på distans, att vi ska kunna diskutera runt omkring kod och liknande. Va? Jag vill kunna dela ut min skärm till den som jag examinerar på distans, och den som jag examinerar på distans ska kunna dela ut sin skärm till mig. Vilka tekniska möjligheter som finns där eller begränsningar, det fixar vi. Men det är inte första gången som vi examinerar någon på distans här, så jag menar, det brukar alltid funka på det ena eller andra sättet. Nu vet jag inte hur snabbt saker och ting går, men eventuellt så blir det som så att vi även kan till och med göra sådana här saker via Slack numera, för nu pröjsar vi en förskräcklig massa pengar för det, och då har vi tillgång till lite ny funktionalitet, men det kommer väl. Om det hinner komma till 14 dagar, det vet jag inte riktigt. Men det fungerar precis på samma sätt som egentligen en handledningssituation sker på distans, själva examinationen. Det vill säga Skype, kamera, man ska visa upp legitimation och lite sådana här grejer också. Det gäller ju såklart det på campus också. I samband med examinationen så får man ju legitimera sig så att vi verkligen vet att det är rätt person som utför rätt saker i kursen eller i kurserna. Ja. Förlåt? Är det nästa vecka eller om 14 dagar? Ja, det är väl 14 dagar va? Som det blir va? Torsdag, fredag, jag kommer inte ihåg datumen. Det är nästa vecka. Är det nästa vecka? Okej, men då är det nästa vecka ju. I så fall. För det är schemat som gäller. Vad är det då? Ja, då kommer det ju definitivt ut tider. Ja just det är peer instruction imorgon, eller nästa vecka, och sen är det ju, ja. Men det är, så är det, på torsdag, fredag nästa vecka. Och eventuellt måndag, veckan därefter då, eftersom ni är så pass många, men det återstår väl att se. Hur går in peer instruction till? Ja, jag kommer till det. Det är nästa punkt där på to-do-listan, dagens to-do-lista. Kan vi släppa det här med examination 1 nu? För då gör vi just det. Och så är det väl dags att prata lite peer instruction. Där har jag ingen material att prata runt omkring, utan det får ske lite fritt egentligen. Pratade lite med Johan här om, jaha, vad sjutton ska vi ta upp för någonting då? Vad ska vi säga egentligen? Vad är det viktigaste? Ja, det viktigaste kom vi fram till hur som helst. Det är att ni är här. Det är ingenting som vi kommer att spela in och lägga ut nämligen. Det är meningslöst att göra det med tanke på den läraktiviteten eller den typ av läraktivitet som det här är. Och det går ut på helt enkelt, det är att man deltar på det här antingen via på campus eller distans. Jag har ett gäng förberedda frågor då med flersvarsalternativ. Det kan vara kodexempel som efterfrågar vad skrivs ut eller vad det nu kan vara för någonting. Jag ställer den här frågan och via er telefon eller någon annan enhet så går ni in och besvarar den här frågan, och sen så får jag upp resultatet här. Och så kan jag se att det var 87% som svarade rätt på det här. Då går vi vidare till nästa fråga efter en liten kort kommentar kanske. Och så ställer jag nästa fråga, och den frågan den kanske gör som så att det är bara 29% som svarar rätt, och då är det alldeles för många som inte har svarat rätt, och då blir det en diskussion. På campus här så vänder man sig till de närmaste bänkkamraterna, och så får man diskutera i grupper om 4-5 stycken eller vad som kan vara lämpligt. Och ni på distans, ni kör det här diskussionsgrupperna via Discord. Så kolla upp Discord om ni inte har gjort det, men jag tror det är väldigt många av er som använder det här redan på det ena eller andra sättet. Konstigare än så är det inte egentligen. Så behöver man igenom sådär 10-15 frågor eller hur lång tid det saker och ting tar. Och förhoppningsvis kommer det att gå ännu bättre i år eftersom inte vi har så stor fördröjning längre på det streamade materialet som vi kör via YouTube. Annars har jag varit tvungen att ta hänsyn till att det var en förskjutning på 20 sekunder och sådana där saker. Så det blir lite småstökigt, det blir inte lika stökigt hoppas jag i år.
Men i princip så handlar det om, det är flervalsalternativfrågor. Ni får en URL av mig, och till den URLen så kommer ni till formuläret som gäller för den här frågestunden, så att säga. Och där kan ni då välja de här olika frågorna då. Konstigare än så är det inte egentligen. Okej. För det är frågor när det gäller peer instruction. Var här, det är det viktigaste budskapet. Så löser vi allting om en vecka, om inte annat, va? Och det ska väl inte vara något problem, hoppas jag. Även om jag själv inte kör det så förtvivlat ofta. Men. Det ska väl funka. Okej, då har vi pratat lite här om examinationsuppgift 1 och peer instruction då nästa vecka. Det som vi ska fortsätta här då, det är själva presentationen runt omkring det här med vad objekt är för någonting och vilka möjligheter och annat som det erbjuder. Sen kommer jag även prata om någonting som heter undantag här, för det är ett krav i examinationsuppgiften att inte att man ska fånga undantag som man kallar det, utan man ska ta och kasta undantag som man kallar det. Men då måste man ju veta lite om vad det där är för någonting, va? Eller hur? Så därför ska jag bara prata lite kort om det. Och efter det så har jag tänkt mig att jag ska ta och försöka hinna med att göra två stycken exempel. Och ett exempel är jätteviktigt att jag tar, inte för exemplens natur, utan det som jag har tänkt prata om där. Hur skapar man en modul egentligen? Vad är en modul? Hur exporterar jag ut en funktion egentligen? Hur tar jag hand om en funktion? För det är också grejer som man kan behöva känna till inför examinationsuppgifterna, om inte annat. Hur kan jag då anropa kod som jag skrivit i en helt annan fil till exempel? Det är det som jag tänkte jag skulle försöka illustrera här med hjälp av att skapa en multiplikationstabell är det väl som jag har funderat ut här. Jag ska ta skriva lite kod för att skapa en sådan då. Ska jag stoppa in det i en egen modul och lite sånt där. Sen om vi hinner ska vi göra ett exempel till här. Då har jag tänkt mig att vi ska titta på det här med examinationsuppgiften. Den är rätt så lätt egentligen. Alltså de här funktionerna som ni ska skriva där, merparten av dem är kanske one-liners, mer eller mindre i alla fall. Sen är det lite felhantering och sånt där, men alltså det är inte mycket kod som man behöver skriva de där olika funktionerna, förutom en. Och det är den som behandlar någonting som på engelska heter mode. Och det berörs lite av liksom det här med en frekvenstabell. Jag menar, hur många gånger förekommer ett ord till exempel i en textmassa? Kan man få upp en frekvenstabell på det här på något sätt? Nu är det inte ord i examinationsuppgiften, utan det är tal och siffror istället. Men jag kan ju inte stå och lösa en examinationsuppgift åt det, så vi tar strängar istället i det lilla exemplet. Men jag hoppas hinna med de sakerna i alla fall, va? Så får ni lite mer kött på benen beträffande de delarna i alla fall. Och återigen då, så ska jag försöka illustrera de här sakerna med alltså problemlösningen. Hur jag går tillväga när jag ska lösa de här problemen, hur vi går vidare och skapar moduler och skriver kommentarer i koden och allt möjligt sånt här. Okej? Men innan vi kan ramla in på de där sakerna så ska vi titta lite närmare på objekt. Dyker upp lite frågor här gällande Discord på distans. Jag besvarar inte dem nu, kan jag säga. Det som vi började med förra veckan, det var just inledningen till array och sådana grejer. Och då var det här, hur hanterar flera värden genom en variabel eller ett returvärde? För jag menar, en variabel kan ju bara ha ett värde, va? Vi kan bara returnera ett enda värde från en funktion. Och svaret på den där frågan var, ja, vi har två alternativ. Array som jag gick igenom och presenterade lite övergripande förra tisdagen, va? Men det fanns ju en sak till, och det var objekt det då. Och det är det vi ska ta och titta på. Vad är ett objekt då? Objekt är precis som en array, eftersom en array är ett objekt, ett specialiserat objekt. Av en referenstyp helt enkelt.
Men det som man gör med hjälp av ett objekt egentligen då, det är att du kan samla flera värden ihop och gruppera ihop dem där så att de hänger ihop i en enda enhet. Men det här lilla exemplet här nu då. Så skapar vi ett objekt och det gör jag genom att skriva klammerparenteser. Inte hakparenteser, för då blir det en array det här. Men klammerparenteser, dessutom blir det väl syntaxfel här också om man bara sätter dit hakparenteser. Men vi ska ha klammerparenteser i alla fall, för då skapar jag här då på raden 10 till och med 15 ett objekt med hjälp av en objektliteral som det här heter. Alternativet till att göra det här, vad skulle det vara? Jo, det hade väl varit att skapa separata variabler, i det här fallet 4 stycken separata variabler, lösryckta som inte har någonting med varandra att göra överhuvudtaget. Va? Men om det nu är som så att jag vill då gruppera ihop det här, liksom jag vill betrakta de här värdena Ellen, nu, 7 och yellow som en enhet, vad har jag då för något alternativ? Jo, objekt. Så då räcker det med att jag skapar ett objekt och har en referens till det här objektet. Det är för soligt i Kalmar idag. Annars kan man ju tro att man bor i Manchester där det regnar 300 dagar om året. Bättre så. Om man nu vill gruppera ihop de här värdena liksom och behandla dem som en enda enhet. Alltså vi stoppar ner Ellen, nu, 7 och Yellow i en enda påse helt enkelt. Okej, då gör vi det genom att skapa ett objekt med hjälp av någon objektliteral. Och det som händer här då i princip det är ju att här har vi ett objekt. Det är inte typ en string, det är inte typ en number, det är inte typ en boolean här eller någonting annat, utan det är objekt. Det är som är typen. Och inuti det här objektet så har vi ju datat då, Ellen, nu, 7, yellow, va? Så där har vi själva objektet då. Och det är den koden som skapar objektet, va? Person refererar till det här objektet. Precis som vi hade med en array, va? Där vi hade själva arrayen i sig med de olika elementen och sen så hade vi en variabel som refererade till arrayen och sen så kunde vi plocka utifrån arrayen de olika elementen med hjälp av att ange ett index dessutom. Va? Nu har vi ingen array men nu har vi ett objekt här och det här är också en referenstyp så person här säger man då refererar till det här objektet då, som innehåller då Ellen, nu, 7 och yellow. Och förutom den informationen så innehåller den dessutom information om att det är first name, last name, age och color. Alltså de olika egenskaperna som objektet har, va? Properties på engelska. Så förutom själva datat i sig så håller objektet ordning på att okej, Ellen det är det, liksom det som vi kallar first name. Nu det är det som vi kallar last name. Sjuan där, okej, den är kopplad till egenskapen age och yellow är kopplad till egenskapen eye color. Och det här är ju väldigt mycket trevligare än att behöva hålla på med
4 separata variabler, va? För nu kan vi liksom paketera ihop data som är av olika typ. Kanske, eller kanske av samma typ, men beskriver olika saker. I ett enda paket. Vi stoppar ner dem i en enda påse. Och då har vi ett objekt. Och det här är en referenstyp. Så det här fungerar ju alltså precis på samma sätt som arrayerna då. Om det nu är som så att vi... Vad stod i exemplet där? Släpper vi resonemangen och hoppas att jag har kunnat motivera objekt lite grann i alla fall. Då fimpar vi de där variablerna, för det ska vi inte hålla på att jobba med, utan nu paketerar vi ihop saker och ting lite grann istället. Men vad innebär det här som står på rad 27 här nu då? Egentligen då. Och då menar jag inte liksom att man ska förklara det här på ren svenska egentligen kanske, utan vad är det för någon bild jag skulle vilja att ni triggar i ert huvud? Men ni är väl precis som jag ungefär, nämligen att man tänker i bilder och inte i text. Och det är det som gör det här rätt så svårt med programmering. För ni ser bara texten till att börja med. Ni kopplar inte det där på automatik till vad det där innebär kanske egentligen då. Alltså en förenklad bild av det. När jag ser på det där då, och någon frågar mig runt omkring det här, och då poppar det här upp i huvudet. Okej, vi har ett objekt och sen så har vi person som refererar till det där, och sen så kommer vi till den där satsen. Jaha, då kommer another ref att referera till exakt samma sak, eftersom själva tilldelningen där, vad innebär det där? Jo, det är ju den där historien som vi tilldelar till another ref, så okej, då har vi samma värde där. Ja, de refererar till samma objekt. Det är inte objektet i sig som vi tilldelar, utan det är adressen till objektet egentligen, alltså referensen som man uttrycker det då. Ni som håller på med C och C++ är kanske van vid begreppet pekare. Same, same but different. Referenstyp. Objekt är en referenstyp. Så det är ju inte så där, det blir alltså ingen kopia här när vi gör en tilldelning här. Som vi gör här på rad 17, för det är själva referensen som tilldelas, inte objektet i sig. Hade det varit objektet i sig, då hade ju liksom en other ref refererat till ett nytt objekt som har varit en exakt kopia, va? Men så är det ju inte. Nej, så här är det inte, utan det är inte objektet som vi tilldelar, utan det är referensen till objektet. Ja. Frågan gäller här då, om jag nu gör en förändring i objektet här, jag ändrar till first name till Mats då till exempel. Kommer det liksom att avspeglas i, om jag nu använder mig av... person.firstname. Kommer det liksom ge samma värde som anotherref.firstname då? Det är det som frågan gäller. Och svaret på frågan är ja, så är det ju. Eftersom det är ett och samma objekt som vi påverkar. Eftersom det var inte det här blåa, det blev ju ingen kopia, va? Utan ja, oavsett vilken referens jag använder mig av här, oavsett om jag använder mig av person eller anotherref, så kommer det det att påverka ett och samma objekt. Så en eller flera referensvariabler kan referera till ett och samma objekt och påverka följaktningen objektet som de refererar till. Som ni ser i exemplet, så de här olika egenskaperna, properties, som det här objektet har, så kan de vara av olika typ. Det behöver inte bara vara strängar, utan det kan vara en mix mellan number, string, ja, boolean och vad det nu finns för någonting, va?
Så det är ett objekt, det är bara en container för massa data egentligen av olika typer. Kan det vara, eller kan det vara samma typ också. Okej då, hur skapar man objekt? Och det här kan man göra på ett antal olika sätt. Det är det här som är problemet med JavaScript. Va? Man kan göra på så jättemånga olika sätt. Och vilket sätt är rätt? Inget är rätt. Allting som man förstår är väl rätt på något sätt. Men det finns ju saker och ting som anses vara ett bättre sätt att göra saker och ting på. Och det finns sätt att, som språket erbjuder som anses inte kanske vara ett lika bra sätt att göra det på. Det här har vi ett exempel på det. Precis som när det gäller arrayen så ska man undvika att skriva new object. Va? Utan man ska använda sig av objektliteral. Då. Och vill man skapa ett tomt objekt då skriver man helt enkelt bara två stycken klammerparenteser. Då. En inledande och en avslutande. Vill man skapa ett objekt och ge det lite... Just det, det var ingen bra exempel där. Men skitsamma. Den bilen skrotade nämligen jag i november när jag krockade. Men det är en annan historia. Vi kan skapa ett tomt objekt där. Personen innehåller inget data, men det är ett objekt i alla fall. Va? Men det finns inga egenskaper. Eller så kan jag välja att skapa ett objekt som innehåller data. I det här fallet tre stycken egenskaper, make, color och year. Så man kan ha val här. Antingen så skapar man ett tomt objekt eller så skapar man ett objekt som innehåller lite data. Eller kodfunktioner om det är så, men det kommer vi till i nästa del av kursen. Men man ska alltså inte använda nyckelordet new, även om det kanske finns några obskyra tillfällen där det är alldeles fantastiskt lämpligt att använda det. De fantastiskt bra tillfällena, de kommer ni att slippa i den här kursen. Så objektliteral, det är det som gäller. Eller... så kan man också skapa med hjälp av object create. Alltså det finns typen objekt och till den typen så finns det en metod som heter create. Precis som vi har typen konsol som har en metod som heter log. Va? Så har vi objekt och där finns det create. Och den här kommer ni att gilla om några veckor. Vare sig ni vill eller inte, för den är en del av andra examinationsuppgiften. Jag vill bara visa att det finns andra alternativ såklart att skapa en objekt än just de här som med hjälp av objektliteral. Fördelen med att använda object create är att man har fullständig kontroll över de egenskaperna som man knyter till objektet. För varje egenskap som man skapar här kan jag specificera lite saker som writable, enumerable, configurable. Så jag kan alltså skapa egenskaper som man inte kan ändra på. Till exempel writable false då, så okej, då kan jag inte ändra på det värdet efter att jag skapat objektet till exempel. Configurable, då innebär det att man kan inte förändra på saker och ting. Det står en jäkla massa om de här grejerna på MDN, så vi släpper det tills vidare. För objektliteral, det är den grejen som ni kommer att komma i kontakt med här inledningsvis när vi pratar objekt. Och det är det här som ni ska, ett objekt ska ni, som ni skapar med hjälp av en objektliteral, det kommer ni att returnera ifrån en av funktionerna, en av de färdigskrivna nästan funktionerna som finns i examinationsuppgift 1. Då förväntar jag mig inte att ni skapar det objektet med hjälp av object create kan jag säga, utan det är lämpligt då att använda en objektliteral för att göra det. Men alltså är det som så att man vill skapa ett objekt med en objektliteral som Carl refererar till här nu, det här objektet Volvo Blue och 2010 där, så kan man faktiskt göra med object create också och skriva lite till då för att få ett exakt motsvarande objekt. Okej, då har vi pratat lite om att skapa objekt då. Men sen då? Vad kan jag göra med det objektet? Hur kommer jag åt datat inuti objektet egentligen? Ja, det är det som den här bilden handlar lite om. För det finns egentligen, kan man säga, då, två olika sätt att komma åt egenskapens värden. Då. Jag menar, det här data som vi stoppar in i objektet det kallar vi egenskap, då, eller property på engelska. Och det är inte konstigare än så än att man skriver referensen till objektet och sen så en punkt då. Så
Så vill jag skriva till exempel ut då förnamnet här nu, så skriver jag referensen till objektet. Okej, den referensen som refererar till objektet är person. Och sen punkt då. Och sen så eftersom vi sitter och kör det här i, eller jag gör i alla fall i Visual Studio Code, så får jag upp en lista med de tillgängliga egenskaperna som finns. Eller metoder, vad det nu kan vara för någonting som dyker upp här i listan. Men bland annat så dyker det upp de här fyra egenskaperna i alla fall. First name. Sådär. Ja, punkt, så kommer vi åt det. Jättebra. Ett annat alternativ är ju att använda en sträng också. Och det, på det viset som jag gör det här nu, det, så gör man väl det aldrig skulle jag vilja påstå. Nämligen att jag hårdkodar in. Nu får jag ingen hjälp. Nu är det två stycken hakparenteser där också. Jag har stavat fel. En liten diskret viskning där. Och det här var bara för att jag ville illustrera egentligen problemet med att skriva dit en sträng som beskriver vilken egenskap det är som man vill komma åt. Det är så lätt att göra fel. Vad är det för någonting som skrivs ut här då på rad 18? Undefined är kvalificerad och dessutom en korrekt gissning eller kunskap eller vad det nu var som låg bakom uttrycket här nu då. Men det är korrekt. Alltså, när man inte vet vad det är för något värde, det finns ingen egenskap som heter det, då kraschar inte applikationen. Den bara skrivit ut undefined. Så fort som inte JavaScript kan svara på någonting, så undefined. Typ så. Andra programspråk så bara kraschar de rakt ut kanske. Så är frågan vad som är bäst i det här fallet, det vet jag inte. Jo, det vet jag vad jag tycker, men den ska jag inte pådyvla vad jag tycker. Last name skulle det stå, va? För vi vill ju inte att det ska skrivas ut undefined, va? Så som du gör längst ner här, va? Utan vi vill att det ska skriva ut nu istället. Så två olika alternativ här nu då. Det som man brukar oftast göra här, det är att man istället för att man hårdkodar in en stränga, så har vi kanske en variabel på något sätt som hämtar in värdena, hämtar in de olika värdena som, eller egenskaperna som ett objekt har, och med egenskaperna menar då namnen på dem. Det är då man kan använda sig av det här. För jag kan nämligen fråga det här objektet, okej, vilka egenskaper har du? Och så kan jag loopa igenom alla egenskaperna i objektet om det är så. Det är då man har glädje av den här notationen med hakparenteser. Nu har jag inte deklarerat prop, så det är därför som det är rött under där, va? Men punktnotationen, den är ju den som man använder sig av när man vet vad det är, vilken egenskap det är som man vill komma åt. Efter pausen så ska vi titta lite närmare på det här med egenskaper just i ett objekt. Men vi tar 10 minuter, ja, lite drygt 10 minuter tar vi väl då. 20 över börjar vi igen. Vi pratade lite om hur man skapar egenskap, att vi kunde ha lite olika värden i egenskaperna. Så man kom åt det med punktnotation, man kunde jobba med hakparenteser och strängar och sådär. Men om man inte vet vilka egenskaper ett objekt har då, hur kan vi få reda på det då? Ett sätt är att använda en lite speciell typ av for loop, den som heter for in. För om jag hjälper med for in så kan jag då stega igenom ett objekts egenskaper. Då kan jag liksom loopa igenom samtliga egenskaper som ett objekt har och få reda på saker och ting om det där objektet, såklart. Så vi tar väl det exemplet som vi har hållit på med här, den här personen då. Vill jag då loopa igenom det här objektets egenskaper? Det här kan man göra på flera sätt. Men vi gör det med hjälp av en for-in-loop då. Jag skriver en for-loop då. Och sen så, vad var det för någonting då? Jo, det var ju en egenskap. In person då, så nu vill jag loopa igenom alla egenskaper som objektet som person refererar till har.
Och sen alla de egenskaperna då, dessvärden då vill jag skriva ut av ju som vanligt då, för enkelhetens skull då. Så konsol, log, property. Och sen så konkatenerar vi lite strängare. Det här är ju skittråkigt att hålla på. Det är mycket roligare med nya saker, men vi konkatenerar det här. Och sen så skulle vi ha då person och sen den egenskapens värde då. Och då måste vi ha namnet på egenskapen för att ta reda på det där. Så där. Så kör vi där. Förhoppningsvis kommer det ut Ellen nu 7 yellow också. Och det gör det ju. Vill man vara lite mer modern av sig då och hålla på med string templates, så kan man ju skriva det här på ett lite annorlunda sätt då. Same same but different. Då använder vi gravaccent, heter det väl, va? Bakåt flugskit, fnutt, vad vi nu väljer att kalla det där. Sen slutar vi med samma tecken där. Och sen ska vi ha property och sen ett litet mellanslag och sen ska vi ha värdet då. Men skulle jag bara skriva ut det rakt upp och ner så här, då skulle det komma ut exakt det som jag har skrivit här. Så kör vi den där koden här nu och så kommer det ut bara exakt det som jag har där. Jag vill ju ha värdena då. Då måste man tala om det då. Och det kan jag göra då när jag jobbar då med en string template här, genom att skriva ett dollartecken och sen en hakparentes följt av en hakparentes. Så det som jag skriver mellan hakparentesen, det kan vara vilket giltigt JavaScript-uttryck som helst som returnerar ett värde. I det här fallet värdet som en variabel har. Och sen så vill jag ju göra samma sak här. Och nu förhoppningsvis ska jag få ut just first name och Ellen och nu och 7 och age och vad det nu är för någonting, va? Förlåt? Vad gör dollartecknet? Okej, det är bara liksom en syntaxfråga i det här fallet, bara för att JavaScript har klarat av att identifiera att det här är ett uttryck här som kommer som den ska beräkna och inte bara skriva ut strängen property. Så det är bara en syntaxfråga i sig. De andra har bestämt att så där ska man nästan skriva om vi ska hålla på med string templates. Men båda de här två sakerna här, de är ekvivalenta, det vill säga de gör exakt samma sak. Det ena är inte bättre än det andra. Jo, det är det senare här tycker jag är bättre. Det blir faktiskt det när man skriver lite mer komplexa uttryck. Då behöver man inte konkatenera strängarna på samma utsträckning. Utan det blir enklare att läsa koden om man förstår den. Annars kan man välja det översta alternativet. Ja. Vad är det där tecknet innan dollar? Det är det som är gravaccent. Ja, det sitter på 104 tangentens bord, så sitter den alltså uppe på till direkt omedelbart till vänster om backspace-tangenten. Ni Mac-ägare, sorry. Jag vet inte var den sitter. Den sitter på samma ställe. Det verkar ju helt otroligt. Det vägrar jag tro på. Men så är det i alla fall. Gravaccent tror jag den heter på svenska, den där tecknet. Backtick säger man på engelska tydligen, va? Tack för det, Edvin. Okej, är det många som kommer ihåg får in nu då? Eller hur har ni snöat in på string templates nu? Det var ju jävligt dumt att jag gjorde det här, så vi glömmer det där. Det var vi skulle loopa igenom egenskaper, och fan, men ingenting annat. Men använder man får in alltså för att göra det här. Hur ofta gör man det där då? Ja, det förekommer. Det händer. Att man gör det, så man måste ha lite koll på de här grejerna. Men man ska inte använda sig av får in i något annat sammanhang än att loopa igenom egenskaperna för ett objekt.
Okej då, nycklarna till värdena, alltså det är ju alltså det man stoppar in i ett objekt, då brukar man kalla det egentligen namn-värdepar. First name, Ellen. Mm. Och då brukar man benämna det här då, istället för egenskaper kanske man kan använda som också, okej, nycklarna då. Och nycklarna då i det här fallet, i det exemplet som vi ser framför oss då, och det är make, color och year. Med andra ord, egenskapernas värden. Får inloopen, den ger ju just make, color och year plus lite annan dynga också som vi kommer till, va? Så det är inte alltid enbart de här värdena kommer ut, men då kan det vara smart att använda sig av object.keys och sen skicka med en referens till objektet vars nycklar man vill ha ut. Precis som det är den här funktionen. Sen kan man ha en for-loop eller i det här fallet en for-each-loop och loopa igenom den här samlingen. För det som object keys returnerar, det är alltså en array med namnen på egenskaperna. Person. Undrar jag kan sätta en brytpunkt där. Det här har jag aldrig provat. Nej, provar vi. Ja, det gick bra. Nice. Okej, har vi en array här. Längden är 4 som ni ser. Och den innehåller på position första elementet, first name, andra, last name, age och eye color. Va? Så med hjälp av keys kan vi få ut alltså en array med strängar med namnen på de egenskaper objektet har. Och då får vi inte med oss någonting som heter prototypfunktioner och sådana här grejer. Men det vet ni inte vad det är för några veckor, så det struntar vi. Men keys, den får man alltid tag i den informationen som är relevant. Och den här grejen har inte funnits med sedan urminnes tid. Jag kommer inte ihåg vilken standard den kom med. Ja. Har jag inget mer att säga? Ja, det kan ni vara lugna för. Men det ska jag inte göra. Jag har fått en kort introduktion, överblick om att JavaScript finns det minstans någonting som heter objekt och att du kan använda objekt för att koppla ihop namn med ett värde, namn-värdepar, egenskaper, properties, vad man nu väljer att kalla saker och ting. Det finns många olika sätt att uttrycka många olika saker, i slutändan så är det samma sak. Vad gör vi inte för att förvirra er? Egentligen. Men det är inte alltid allting går som det ska när vi skriver våra applikationer. Utan det blir fel på saker och ting. Och då ska vi titta på det moderna sättet att hantera när fel inträffar i applikationer. Och även JavaScript-applikationer. Det här är en rätt så ny företeelse och gamla JavaScript-programmerare kanske inte speciellt förtjusta i den här konstruktionen. Sådana som jag som kommer från C++, Java, C#-hållet tycker det här är alldeles utmärkt. För det här är någonting som man är van vid när man kommer från de språken. Och för all del POP också, modernare varianter. När fel inträffar, då returnerar vi inte en felkod från en funktion, utan då kastar man ett undantag helt enkelt. Undantag på engelska, exception, och kasta, throw. Vi throw exception då, så det är därför som det står här i exemplet. Throw new type error. Och type error heter ju tyvärr inte type exception, utan det heter error här i JavaScript, saker och ting. Då kastar man helt enkelt ett undantag. Och i det här fallet så har vi en funktion då med det begåvade namnet foo. Det var ju alldeles utmärkt dåligt namn, men fantasin tröt väl. Eller väl, den gjorde det. Där har jag glömt ett semikolon. Jag har en funktion här. Som är definierad, va? Så jag menar, det är inga konstigheter i den här programmet egentligen. Vad är det för någonting som händer? Jo, vi deklarerar en funktion, vi anropar funktionen på ett felaktigt sätt. Funktionen förutsätter här nämligen, om inte annat kan man läsa ut det av parameterns namn, arr, att man skickar in en array här.
Och skickar jag inte in en array, ja, okej, då är det väl något som är fel då. Då gäller det att man tar hand om det där felet på något sätt. Och det kan man då göra genom att man upptäcker att det som man har skickat in som argument in till den här funktionen överensstämmer inte med det som det ska vara. Det vill säga att det är en array, utan man har skickat in någonting annat. Och då kan man undersöka det. Det är precis det som jag gör här på rad 12 då. Är inte det här en array då, så då är det något fel. Då kastar vi ett undantag och det som görs på raden 13. Va? Och det som man gör då, det är att man skapar ett nytt fel. Och eftersom det är fel på typen här så väljer jag att kasta ett type error. Det är fel på typen. Liksom, det är en string, det är ju inte en array som jag skickar hit. Va? Och så kan jag då specificera ett felmeddelande. R doesn't refer to an array. Just det. Varför står det backslash och apostrof där? Ja, man är tvungen alltså att göra en vi escapar helt enkelt apostroferna, för annars så betyder det att det är slut på strängen. Och då blir det ju fel här, va? Och då kan det också vara tillfälle egentligen där det kan vara smart att använda gravaccent eller backticks. För då kan jag skriva apostrofer inuti strängar också. Då behöver jag inte hålla på med några backslash inuti strängarna. Men okej, vi kastar ett undantag här nu då. Och vad händer när vi kör den här koden då? Ingenting, eftersom jag inte kör koden än. Jo, den kastar det här undantaget. Och då ser vi där. Type error doesn't refer to an array. Och så står det här, på rad 13 så har den kastat, alltså den här playground demo app.js rad 13 har kastat ett undantag. Jättebra. Och applikationen i det här fallet kraschar fullständigt. Eftersom inte jag fångar undantaget. Och det kan jag också göra i nästa bild. Hur man kan, när man tar och fångar undantaget. Det här är ingenting som ni ska göra första examinationsuppgiften kan jag säga. Ni ska bara kasta undantag. Det här med att fånga undantag, det kommer vi till. Det kommer ni bli tvungna att göra det också. Så småningom. Men har jag sagt off måste jag säga B, det vill säga har jag sagt throw måste jag säga try. Och fånga, catch också. Så jag ska försöka exekvera satsen som finns på rad 19, va? Okej? Okay? Jag ska försöka göra det. Try. Försök exekvera den här satsen. Och skulle inte det där gå bra så fånga felet. Och sen så kan vi väl ta och skriva ut det här felet då. Och dess meddelande. E kommer referera till ett objekt eftersom new type error. Då skapar vi ett helt nytt objekt, ett felobjekt av typen type error. Och det som kommer att skrivas ut i det här fallet, det kommer enbart att komma ut då. R doesn't refer to an array. Ja. Frågan gäller, måste man använda sig av just new type error? Ja. Ja, det är det fallet där du vill skapa ett nytt så. Men om man har flera, ska man ha new varje då? Har man flera så för varje felobjekt som man måste skapa, som man behöver, är det behov av, så måste man skapa det på nytt. Ja, new. Jag kan ju undersöka om en parameter i det här fallet är refererar till en array. Och det kan jag göra genom att skriva array.isArray. Och är det som så att i det här fallet är refererar till en array, så kommer isArray att returnera true. Om den inte refererar till en array, då kommer isArray att returnera false. Och det är därför som det står ett utropstecken före här. Så not false, det blir true, va? Och då trillar vi in i if-satsens kropp här. Och där springer den ju på då satsen som finns på rad 13. Som innebär att ett fel kastas.
Så, om vi sätter en brytpunkt där och sen så kör vi väl det här. Så alla satser som står i tryblocket, nu har jag bara en här, men man kan ha flera stycken såklart. Nu har jag bara en där och nu ska vi ta och hoppa in i den här funktionen då. Då väljer jag väl att step into och då hoppar den in i den här funktionen, foo. Och nu undersöker de vad R är och R är ju en sträng va. Så därför så kommer isArray att returnera false eftersom det inte är en array och not false innebär true och då kommer det bli som så att den fastnar på rad 13 och så kastas ett undantag. Men vad tar den vägen sen då? Jo, den fortsätter inte direkt efter rad 19 här, alltså ner på rad 23 utan catchblocket fångar det här undantaget och sen så fortsätter alltså exekveringen bara under förutsättningen att ett fel har inträffat i tryblocket just i catchblocket. Frågan gäller här om man kan fånga olika typer av fel som kastar undantag som kastas. Så tolkar jag frågan, var det riktigt? Om jag kastar ett error eller type error eller? Nej, när vi kastar en type error, ja. Kan vi ha bara en try catch om vi har två type error där uppe. Om vi har två här, okej. Okay. Frågan gäller om vi nu kastar, skriver lite kod här så sen kastar vi ett annat fel. Måste jag skriva på något annat sätt i try-catch-satsen för att fånga det här ett annat fel då? Nej, det behöver man inte göra. Då skickar jag med istället för här nu då. Skickar jag, det här kommer bli ett jättedumt exempel, fan också. Sorry. Vi skickar med en array, någonting som är en array. För då kommer den innebära att då exekveras ju inte rad 13 längre va? Utan då kommer den att springa på här då. Bara för att illustrera att vi kan fånga det felet också då. Oj, då blev det fel här också, ser jag. Ja. Så gör vi det andra ropet, hoppar vi in i funktionen. Det är en array, så därför så fastnar den ju inte i if-satsen. Utan nu är det ju en array och allting är frid och fröjd, säger vi. Men det inträffar ett fel i alla fall. Något annat fel. Och ett annat fel kommer ut också. Alltså, om jag vill kasta två fel samtidigt. Det går inte att kasta flera undantag. Inte. Det är bara ett enda undantag man kan kasta. Det är inte riktigt sant. Jo, det var väldigt sant men man kan hitta på saker och ting. Men det struntar vi. Det är ni inte riktigt mogna för den diskussionen tror jag. Man kan alltså hantera undantagen, alltså fånga dem då också och sånt där. Men det här är ingenting som ni kommer i kontakt med här nu inledningsvis då, men utan längre fram i kursen kommer ni komma i kontakt med det. Det står lite i läsanvisningen till dagens föreläsning att man kan läsa igenom några avsnitt i kurslitteraturen. Så finns det något kapitel som är helt dedikerat åt det här, för här kan man gräva ner sig i rätt så mycket. Men det var det som jag hade tänkt att ta upp runt omkring objekt och undantag hur som helst. Och hela 20 minuter kvar att leka. Underbart. Om jag hade fått igång allting som jag hade tänkt jag skulle ha fått igång till dagens föreläsning. Men det kraschade en massa applikationer här som jag skulle ha glädje av. Så då får det väl bli lite haltande istället. Nej, det går inte. Jag har ingenting att rita i. Jag får rita en gång helt enkelt. Alltså det som jag hade tänkt här nu då, det avslutar jag egentligen med ett, förhoppningsvis två exempel, beror på hur lång tid det här tar. Det som jag tänkte göra här nu är att skapa en multiplikationstabell helt enkelt. Och då tänkte jag att jag skulle bara koda rakt upp och ner här i app.js och sen har jag listat ut hur man ska göra saker och ting för att uppnå den här fantastiska multiplikationstabellen. Så hade jag tänkt då att okej, då flyttar jag över det här till en separat modul, separat JavaScript-fil då. Som jag senare ska anropa ifrån app.js.
Då får vi in lite det här med moduler också. Så här. Sen såklart, eftersom jag kommer att skriva en funktion som jag kommer exportera ut också, så kan det ju vara värt att dokumentera den också med hjälp av JSDoc. Den här multiplikationstabellen, den förutsätter nästlade forloopar också. Men vi ska väl ta det där på något sätt, hur vi ska gå tillväga. Vad är det för någonting man vill skapa då? Jo, 1, 2, 3 och så vidare till 9. 1, 2, 3 till och med 9. Och 9 gånger 9, det blir ju ungefär 81, va? 3 gånger 3 blir 9, 6, 3, 2, 4, 6, 1, 2, 3, 9, 18, 27. Ni hänger med på vad en multiplikationstabell är. Hur skriver vi kod för det här? Och sen så vill vi kanske ha något snyggt streck där och ett jättesnyggt streck där också. Sen blir vi ju nöjda och glada, va? Hur fasen ska man lösa det här? Ja, det sämsta sättet att göra det på är att försöka lösa allting från början till slut med en gång, utan man kan ju tillåta sig att lyckas lite grann i alla fall, va? Så det vore väl kul om vi på något sätt kunde få ut en etta. Får vi ut den där ettan, det är ett litet steg, men ja, var ska vi börja någon annanstans? Sen har vi väl fått ut den där ettan, då kan man fundera på hur får jag ut en hel sån här rad då? Och har jag väl knäckt hur jag får ut hela den där raden, så okej, då behöver jag bara upprepa den 8 gånger till, eller hur? För då får jag ut nästa rad också. Och nästa rad också. Och när jag gjort det så långt, då kan det kanske vara dags att börja fundera på hur får jag dit den där historien, rubriken och kanske till och med det som ska stå längst till vänster. Men vi börjar med ettan. Och när vi har fått ordning på allting där, då ska vi paketera det här i en separat funktion och lägga i en separat fil, skriva i stockkommentarer och allting sådär. Men vi ska lösa problemet först. 1442. Ja. Vi skulle börja med att få ut någonting. Och det enklaste sättet att få ut någonting, det är liksom konsollogg, va? Och få ut det där, så en etta. Jättelöjligt, eller hur? Men vi är igång. Jag vet, jag gick på någon sån här skrivkurs för att skriva artiklar och sånt där på webben. Ibland får man ju liksom skrivkramp då. Jag brukar alltså drabbas av pratkramp, i alla fall inte när jag föreläser. Men skrivkramp kan man liksom råka ut för. Och tipset som de hade här, när den här journalisten som pratade, jag vet inte vad jag ska skriva, jag vet inte vad jag ska skriva, jag vet inte vad jag ska skriva. Man skulle bara sitta och mata det där. Och till slut blir man så jävla trött på det där, så man skriver verkligen det som man behöver skriva. Det viktigaste var att man satte igång och jobbade, va? Det var det handlar om. Och det är ungefär samma sak här, vi sätter igång och jobbar. För ofta så, jag menar, det är en tröskel att börja med saker och ting. Okej, då gör vi det så lätt för oss som möjligt så att vi kommer igång. Men vi skulle inte bara skriva ut ett, vi skulle skriva ut två också. Och vi skulle ta och skriva ut tre också. Och fram till och med nio, men vi nöjer oss med de här tre i alla fall. Okej, ett, två, tre har kommit ut, men vi ska skriva det här fram till nio. Och redan nu inser man ju att det här var kanske inte den bästa lösningen. Eftersom jag gör en upprepning här, och jag vet ju hur många gånger jag ska upprepa en sak. Så därför är det här som klippt och skuret för en upprepning. Om ni ursäktar att jag upprepar mig. Vi kallar det en iteration istället, för det är det man använder på fikonspråk. Jag ska skapa en iteration helt enkelt, va? Okej. For loop då. Och vi börjar ju alltid. Vi använder alltid i. Det finns en bakgrund till det där också. Det finns ett programspråk som heter Fortran som fysiker och matematiker brukar använda sig av. Och där när man deklarerar variabler så måste man ange vilken typ det är. Börjar man med ett litet i på variabelnamnen där, så blir det integer, heltal. Så det är där det kommer ifrån
någon gång på 70-talet kanske, eller 60-talet, jag vet inte riktigt. Men vi kör med i alla fall också. Och i mindre än 10 då. Måste det bli, eller? Och sen så ska vi öka med 1. Och sen så varje iteration så ska vi ta och skriva ut någonting. För stunden i alla fall. Jag menar, nu kommer jag att skriva en massa programkod som vi kommer att exekvera och köra. Men i slutändan så kommer inte den här att finnas kvar. Utan då har vi omstrukturerat koden. Refactoring brukar man kalla det där. Men alltså den, innan vi är färdiga då. Men vi ska se vad vi får ut av det här. Är det någonting av det som vi vill egentligen få ut? Ja, vi får ut på 10 rader får vi ut det. Men jag vill ha ut allting på en enda radio. Men vi får ut 10 värden i alla fall. Yes, en bra början. Men vill jag få ut de här som en enda rad? Ja, då kan jag inte riktigt göra på det här viset som jag jobbar nu i alla fall. Men jag har ju fastän skrivit rätt så mycket här faktiskt. Det kräver rätt en hel del kunskap för att inse att det här är en bra början om inte annat. Men det jag är tvungen att göra här nu då, det är att lägga till saker och ting i en sträng och sen skriva ut strängen. För det som jag vill skapa här egentligen, det är ju en rad va. Så lätt, och egentligen så är det ju faktiskt en tabellrad på något sätt. Så jag kallar dem väl table row här då. Och det här är ju en sträng, så därför behöver vi sätta den till en tom sträng helt enkelt. Och jag ville inte skriva ut varje värde för sig inuti loopen, utan det var när loopen var färdig som det var någonting som skulle skrivas ut. Och någonting som skulle skrivas ut, det var ju table row där. Och det som jag vill göra här i det är att jag vill lägga till ett värde till table row. Gamla värde, därför använder jag plus lika med här. Jag kunde lika gärna skriva table row till lillas table row plus då. Men det här är lite kortare sätt att uttrycka saker och ting på. Och här då så är det väl kanske is värde plus ett mellanslag. Jag vill ha lite mellanrum mellan siffrorna här va. Okej. Och då får jag ut allting på en enda rad istället för på 10 separata rader. Och det som vi skulle göra sen då i den här multiplikationstabellen då. Det är det som utför en multiplikation va. Och sen så skulle vi se till så att saker och ting multiplicerades då. Det skulle vara 9 olika rader här också. Nu har vi liksom en rad. Och det som vi ser här, värdena 0, 1, 2, 3, 4 och så vidare. Det är väl kanske de värdena som vi har i för kolumnerna då va? I är inget bra värde att ha där, så vi sätter dit kol istället. Och då kan vi ju faktiskt göra som så här att rename symbol, inte i utan den får väl heta kol då istället. Då byter den på alla ställen. Så. Vi skulle inte ha med 0 utan vi skulle börja på 1 till och med 9 tar vi istället där då. 0 gånger någonting, det är ju inte speciellt upphetsande. Ja, kanske inte 1 gånger någonting heller. Så där ja. Provkör vi igen och har gjort lite ändringar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 va. Ja, bra början. Sen ska jag ut 9 sådana här rader till va? Eller 8 eller hur många blir det? 8. Och då ska jag upprepa den här grejen. Som jag har skrivit här va? Så jag ska stoppa in en for loop i en annan for loop. Jag ska nästla den. En forloop i en annan forloop. En ifsats är en annan ifsats. Det är en nästlad ifsats. Så det är inte bara forloopar som man kan nästla. Och här är ju rader som vi jobbar med. Så let row tilldelas 1. Row är mindre än 10. Row plus plus. Så där. Vi nöjer oss bara med det där. Och sen så. Ctrl-Shift-FN är det när vi ska köra om det där på nytt. Så får vi allting efter varandra. Shit också, vad har jag missat nu då? Ja, när jag har gjort en rad måste vi lägga dit ett nyradstecken också va?
Så, nyrådstecken. Då har vi helt plötsligt 9 separata rader och 9 separata kolumner. Multiplikationen ser vi inte röken av, men det börjar påminna lite om en tabell av något slag i alla fall. Och då kan vi väl ta och fortsätta på det jag kan påminna om. Då får vi väl multiplicera de där två värdena med varandra. Och wow, vi har vår multiplikationstabell lite taskigt formaterad och sådär, men det är 9 gånger 9, det är väl 81 sådär va. Det skulle vara jättebra om det fanns någonting som heter text align right eller någonting sånt här nu, okej? Okay? Men det får ni hålla på med i den andra kursen ni läser, med CSS och sånt här. Men man kan fixa till det här också, såklart. Ska vi göra det då? Ska vi våga oss på det? Ja, vi kan ta en liten snabb historia på det då. Den snabbaste lösningen som jag kom på här nu. Typ. Ja, det blir nog smart att göra så här. Pad. Start heter det va? Pad start for. Nu får jag nämligen entalen över varandra och tiotalen över varandra om en gång, så blir det så fantastiskt mycket lättare att läsa. Den här uppgiften, den har inte jag klarat av att skriva från det tecknet och alla andra tecken från början till slut fram till min klammerparentes där, utan jag är tvungen att lösa det här lite steg för steg för steg va. Och hemligheten med att programmera, det är liksom att hitta de där stegen egentligen som gör att man kommer framåt. Man kan alltid skriva så att man börjar i alla fall va. Det var rubriker, det var saker och ting till vänster och grejer också. Vi struntar i det. Men nu kan vi säga, okej, okay, nu ska, har vi det här liksom att vi vill ta och... kanske skapa en modul av det här då, va? En separat. Och, vi ska ta och skapa en ny katalog som heter Source dessutom också. New file där. Okej, vad ska den heta då? Multi.js. Så, och sen så ska vi väl ta den här funktionen här nu då. Det som ska bli en funktion. För nu är det inte det riktigt. Och sen så let create table får den väl bara heta så här, lika med function och så där, och slut på funktionen, och sen gäller det att indentera det här också, skjuta in det riktigt så där, och sen när vi är färdiga i funktionen så ska vi väl ta och returnera det som heter table row. Jättedåligt namn. För nu är det en fullständig tabell helt plötsligt ju, när vi var färdiga här. Men vi behåller det här i alla fall. Nu ska den här bli tillgänglig utanför den här filen som heter multi.js. För nu är den inte tillgänglig. Jag kan alltså inte anropa den här från den här .js, den här funktionen. Det är helt omöjligt. Utan jag måste exportera den där. Export. Heter det det? Ja, det ger sig väl. Om det funkar eller inte. Export. Ja,
om jag nu skriver Kalle här nu då, så kan jag alltså i app.js anropa en funktion som app.js tror heter Kalle. För den exporteras som Kalle. Men den Kalle, den refererar ju till create table. Men det är ju rätt korkat att ha olika namn på dem, va? Så därför så är det väl bra att de får heta samma sak här. Men nu i alla fall exporterar vi ut en funktion som heter create table härifrån då. Självklart ska man, kanske man ska ha någon beskrivning här uppe också då, om vad den här modulen gör för någonting. Men, och självklart så ska vi ha en JSDoc-kommentar här. Returns table skriver vi bara där. Så. Returns. Det är inga parametrar här, så det behöver jag inte skriva någonting. Och sen så har vi väl att det ska vara return en sträng. Table skriver jag bara så. Där har ni en JSDoc-kommentar som beskriver den här, och fördelen med JSDoc-kommentarer det är ju att nu när jag kommer anropa den här funktionen ifrån app.js, då kommer jag få hjälp då, och då kommer de gå in och läsa de här strängarna som finns här också. Konst multi heter den, va? Require. Den här katalogen, den symboliseras av en punkt, va? Punkt är föräldrakatalogen. Den här katalogen som befinner mig i, den här samma katalog som app.js i, det är det som är punkt då. Slash src som är source, och sen så multi. Det här behöver jag inte ange någon extension här, alltså filändelse. Här behöver jag inte ange js där. Multi. Punkt. Ah, create table. Returns a table. Ja, jag fick lite hjälp här. Och det är den hjälptexten som jag skrivit i stockkommentaren som dyker upp här, va. Så det kan vara hjälp för er alltså när ni sitter och skriver stora applikationer och sköta dokumentationen och när ni håller på i JavaScript med hjälp av JSDoc. Alltså, för verktygen utformar så nu för tiden att man får den här onlinehjälpen eller in. Direkt i alla fall. Så create table som är en funktion där. Så. Okej, jag lägger muspekaren om för funktionsanropet och då ser jag direkt vad det är. Ska jag skicka med något data? Vad får jag för data tillbaka och så vidare. JSDoc handlar det här om. Titta på exemplen som finns i alla övningsuppgifter, även i exempel i examinationsuppgiften, den funktionen som finns definierad. Så ge sig det där vad det är för någonting som ni förväntas skriva. Men så där exporterar man ut och så här tar jag hand om det sen i app.js. Och i den här grejen, app.js, alltså här med require och sådana grejer, det behöver ni alltså inte göra väl i den första examinationsuppgiften. Ni måste se till däremot att exportera ut de funktionerna som ni själv skriver då på det här viset, va? Nu vet jag inte om jag har provat det här, så vi får väl se om det här funkar på något sätt då. Ja, det kommer ju ut en tabell i alla fall. Och jag har delat upp den här nu i två olika filer. Okej, då har vi lekt färdigt med den delen. Finns det några snabbknappar för att generera en JSDoc-kommentar? Ja, det finns väl en massa olika tillägg. Jag kommer inte ihåg. Jag har för mig att har jag installerat något tillägg för det. Ah, ja. Jag har några stycken installerade där, så vi ska inte gräva ner oss i det. Va? Nej, men det beror på vad. Alltså frågan gäller om vilket tillägg man behöver ha eller inte. En del tillägg är lite bättre på än den inbyggda. För att generera JSDoc-kommentarer. Den du rekommenderade genererar samma
Ja, men det finns andra. Men det är bara att skriva slash stjärna stjärna och trycka på enter så genereras det där hur som helst. Sådär, 15.00 prick. För hugare då, ni får gärna lämna det här, men alltså för hugare så tänkte jag att jag skulle avsluta med ett exempel då som räknar förekomsten av ord i en sträng. Det här spelar så in, så om ni behöver sticka någonstans, ni som sitter här på campus, så känn er fria och dra nu. Men jag väntar en minut tills alla försvunnit, för annars blir det så bullrigt då. Men där kommer jag säga så att det är väl bara att kika på det här, för det kanske kan vara ett intressant exempel. Alltså det som jag tänkt här nu då, det är att jag ska ta och skriva lite kod då som räknar förekomsten av ord i en sträng. Och det är lite intressant då eftersom ni har någon snarlik konstruktion i examinationsuppgiften. Om vi nu har strängen, det var en gång som en gång var sandad. Vi har den strängen. Så det går ut på här liksom, det är ju att hur många det finns det? Ja, det finns ett det. Hur många var finns det? Ja, det finns ju en och sen så finns det ju två var och en finns det en och där och gång så finns det en och som finns det en gång och sandad finns det en gång. Det är ju lätt att räkna efter det här, va? Med papper och penna, eller hur? Och så kan vi då skapa en frekvenstabell av det här som där det innebär att en sätter vi då till två gång till två var till två och så vidare, va? En, två gång två var två sandad en gång och så vidare, va? Okej? Och så har vi ett JavaScript-objekt med lite egenskaper och värden, va? Och det är det vi ska skriva kod för. Och åstadkomma det där objektet. Och det här kan vi då betrakta som en frekvenstabell. Och det här innebär helt enkelt det att vi ska identifiera varje ord här. Och lägga det till objektet. Och om det är som så att objekt, om det inte ordet som finns här. Ja, då får jag lägga dit som här och sätta antalet förekomster till det. Är det som så att vi har en gång till här nu då? Jaha, en finns redan och värdet är två. Okej, då måste vi sätta värdet till tre. Då gör vi det då. Skapar en variabel som får innehålla det var en gång som en gång var sandad. Punkt också för att göra det extra lite. Vi ställer till den där punkten lite nämligen. Okej, då har vi texten då. Ja. Nu ska vi dela upp den här texten. Dela på engelska, ja, det finns väl många olika sätt man kan uttrycka dela på engelska. Jag menar, svenskan innehåller 150 000 ord och engelskan 600 000, så tar tusen att man kan dela på många olika sätt i engelskan. Men i JavaScript så använder vi ordet split. För då kan vi nämligen splitta upp den här då. Ett antal ord då, va?
Och då är vi fått tillbaka, det är liksom en samling med ord, eller en array med ord, va? Så då tar vi väl text då, punkt split. Och vad ska vi splitta på då? Jo, mellanslag. Så. Nu har vi skrivit så fruktansvärt mycket kod, så då måste vi tillåta oss att undersöka, har vi lyckats? Så jag sätter bara en brytpunkt här, för jag skriver inte ut konsolloggar, det är så tråkigt att skriva det. Så F5 då, så blir, fastnar ju exekveringen på rad 5 då, jag kan gå in och titta på words. Jaha, då ser vi att vi har fått en array med 9 stycken ord. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, stämmer. Det var en gång som en gång var sandad, punkt. Vi struntar i den här punkten så länge. Men vi har kommit en bra bit på väg här. Så nu, det vi ska göra här nu då, det är liksom att loopa igenom alla den här arrayen då och skapa ett objekt då, som ska innehålla den här frekvenstabellen. Jaha, vi behöver ett objekt och vi, som ska representera en frekvenstabell. Så let frequency table får det väl bli då. Ett tilldelat av ett tomt objekt. Jag vet ju inte vilka ord den här ska innehålla, utan jag skapar bara ett tomt objekt här nu som ska då kunna innehålla ett antal namn-värdepar. Sen kan man ju använda for-loopar av olika slag här nu då. Jag kan ju undersöka hur lång den här arrayen är och sådär, men det är lite tråkigt för jag har redan gjort en gång eller två. Eller ingen, utan jag använder en for of istället här. Words. Och då slipper jag jobba med index nämligen när jag använder mig av of här. Då behöver jag inte skriva det här med index och sådana här grejer. Men det hade fungerat alldeles utmärkt att jag hör också. Bara att det blir lite enklare att skriva koden här nu. För jag behöver som sagt återigen inte använda mig av index. Utan jag hämtar ut ett ord i taget ifrån arrayen som heter words. För varje iteration inuti for-loopen så kommer den här få värdet det första gången, var andra iterationen, en tredje iterationen, gång fjärde iterationen och så vidare. Ni hajar. Sätter en brytpunkt där den där gången då. Och sen så kör vi igång det på nytt. Och det gick ju jättebra. Word har inget värde. Är vi utanför räckvidden? Det var tusan. Jag får väl konsollogga i alla fall då. Confirm, tror inte det. Konsol.log word. Men ju motstånd, okej. Okay. Det var intuitivt uppenbart att det var så. Ctrl-Ö då på mitt tangentbord så. Nej. Debug console. Så det kom det ut där, va? Var. En. Gång. Och så vidare, va? Så ord för ord för ord hämtar den ut ifrån samlingen words eller array in words. Vad bra. Då vet du att den kommer ut där och att det funkar så långt i alla fall. Nice. Om frequency table word. Finns det ett värde här överhuvudtaget? Finns egenskapen som word har här nu då, i mitt objekt då, så. Om den redan finns så ökar vi på dess värde med ett, va? Jag kan säga, det här kan man skriva på jättemånga olika sätt, det här sättet som det råkar bli just nu. Annars så lägger vi till den där egenskapen och sätter den till 1. Det här innebär ju att tänk word här nu, alltså där har vi egenskapen det. Okej, vi hade make, color, first name, last name,
tidigare exempel. Va? Nu blir det alltså det var en gång, alltså respektive ord kommer att bli en egenskap i objektet. Och hittar vi ordet första gången det här nu då, så sätts det värde till 1. Det finns en gång, en finns två gånger, gång finns två gånger, sandad punkt finns en gång, som finns en gång och var finns två gånger. Där har ni frekvenstabellen. Eller det vi skulle kunna betrakta som en frekvenstabell i alla fall. Med hjälp av ett objekt och egenskaperna då, som vi lägger till det objektet. Och det här ser man ju också en fara såklart. Att skulle jag råka stava fel här nu då, om jag hårdkårar in en egenskap, så kanske jag skapar en helt ny istället för den som jag verkligen vill komma åt på något sätt. Okej då, vi har skapat en frekvenstabell här, men vilka ord är det som förekommer mest flest gånger då? Ja, då behöver vi lite mer hjälp här. Let, most, eller, max, free, qnc. Max frequency, okej, det är alltså antalet förekomst av ett ord, va? Noll sätter jag den där till. Jag börjar med det värdet. Såklart. Sen har vi väl lagt till ett ord. Så om det ordet vi har lagt till, dess antal är större än max frequency, då har vi ju en nytt max, va? Och då sätter vi att max frequency ska vara lika med det nya maxet. Så då kan jag alltså få reda på det eller de orden som förekommer flest antal gånger. Det kommer ju max frequency att innehålla nu då. Och stämmer allting här nu om jag sätter en brytpunkt här på rad 27 och kör koden med hjälp av FM här nu då. Så när vi kommer hit så borde det vara som så att max frequency har värdet 2. Och det har det ju också. För 2, det är ju det som det är ju den ordet, eller ja, det är det som är max här, va. Då vill jag ut alla ord som har maxvärdet 2. Då får vi väl kila vidare i koden här då. Most frequent words. Alltså, det kanske inte blir klockren engelska i alla fall, men förhoppningsvis så genom att välja bra namn på sina identifierare, bra namn på sina funktioner, bra namn på sina variabler, bra namn på sina konstanter, eller vad det nu än vara, vi behöver identifiera på något sätt. Genom att välja bra där så blir koden mer eller mindre självdokumenterande. Skulle jag kalla det här X, Y, Z istället? Vad gör den här koden? Men på något sätt kan man ju ändå förhoppningsvis förstå vad koden gör på ett annat sätt genom att välja bra namn. Så det kräver kanske lite funderande när man ska namnge saker och ting. Men råkar man namnge det fel så är det ju snabbt att ändra på det, eller hur? Det är ju bara liksom att högerklicka på det och sen rename symbol, så ändras det på alla ställen. Objekt ska ha, och sen så var det väl keys då. Och jag vill vara intresserad av alla nycklar, alla egenskaper som finns i objektet frequency table, för det har jag ingen aning om vad det är för några, utan då använder jag object keys för att få reda på det där. Och sen då så vill jag filtrera alla ord då som finns där frequency tables värde för ordet, antalet gånger med andra ord, överensstämmer med max frequency. Oj, vad långt det där blev. Det var ju svårt att läsa det där, så jag gör så och tabbar in två steg så istället. Så blir det lite lättare att läsa.
när vi ändå håller på så kan vi väl sortera orden också då. Så. Ja, men varför sluta? Ja. FM igen då. Alltså om vi tittar på det här, de mest frekventa orden, det borde ju vara en va, som förekommer två gånger, och gång som förekommer två gånger också va. Så det borde vara en gång som det här borde bli, eftersom jag har sorterat dem också dessutom. Ja, var glömde jag också, men den kommer ju sist också, en gång var. Pix och färdigt. Problemet löst. Paketera en funktion, stoppa in i en modul, skriv i stockkommentarer och vad är det nu som krävs. Och det här är ungefär vad ni ska göra då på en av uppgifterna, en av deluppgifterna, den första examinationsuppgiften. Och kan man inte få nog av det här med programmerandet? Vilka övningsuppgifter ska jag göra? Alla. Nej, men fan, det har jag inte tid med. Ge mig något bra att göra, Mats. Okej, det bästa av det bästa handlar just om det här med frekvenstabeller och allt möjligt sånt där. Det kan vara en bra uppgift att göra inför examinationsuppgiften. Och är det som så att man har gjort alla på A-nivå, eller vi har gjort alla utom de två sista på A-nivå, okej, hoppa över resten och så ger ni på den där och sen så kickar ni igång med examinationsuppgiften. Eller ni gör examinationsuppgiften ända fram till mode och gör allting färdigt där, för ni greppar det här med maximum och minimum och medelvärde och vad det nu är för någonting som ni ska beräkna. Men det där med mode, det var svårt det, okej. Gör allting färdigt, examinationsuppgiften, och hjälp er själva genom att göra det bästa av det bästa. Kanske kika på den här föreläsningen där jag komprimerade ner det här bara för att jag ville prata lite fort här. Jag ska på föräldramöte som sagt. Det är inte förrän sex, men man har ju lite andra grejer att göra. Men det handlar i alla fall om det på något sätt, det som jag har gjort här, där vi räknar frekvensen på ord och inte frekvensen av heltal. Nästa vecka är det peer instruction. Då ska inte jag prata så mycket i tanken i alla fall, men vi får se hur det går med det. Tack för idag! Thank you.